Vår bästa och mest unika sång. Nu har vi inget. Inget! Vi måste komma på något. Måste jag påminna om vad som står på spel! Jag vill inte leva i en värld som ser exakt likadan ut när det här är över. Om vi inte vinner, kommer vi vakna upp imorgon utan att känna ånger eller upphetsning över hela den här grejen? Vänner, det verkar som om vi har nått fram till vår sista chans. Då är det dags för Ringo att rädda alla. Och jag är redo, titaner. Jag är redo. Vi kan inte släppa in dig, Star. Varför inte? Är jag inte gängets Ringo? Jo, visst. Men Ringo var aldrig den bästa i sitt gäng. Han var inte ens den näst bästa. Eller tredje bästa. Alltså, vi gillar dig, tjejen. Men det här är en sång- och danstävling. Och du är inte sång- och danstypen. Jag förstår. Vad gör vi då? Vi har bara en möjlighet. Vi fuskar! Men... Hive har stulit från oss hela tiden. Och det ger oss rätt att ta till olagliga medel. Jag kan vara en gepard! Jag är ett partydjur! Bra partydjur! För du ska byta ut vinnarkuvertet mot det här, som garanterar vår seger. Fuska, fuska, fuska! Så grymt! Jag förlorar hellre som Ringo än vinner med fusk. Fuska nu! Fuska igen! Vad gör de för något? Nej! Och vad ska du sjunga då, fröken? Herr Rang, jag ska framföra en speciell sång som väcker glada känslor. Alltså, det här kommer bli en katastrof. En applåd är ni! Jag är Ringo. Vilken grej. Hon är full av överraskningar. Jag är så glad över att få dela med mig av min speciella sång. Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serien och mycket mer på Cartoon Networks hemsida.